på en amaryllisutställning. Vart kommer amaryllisen ifrån? De som vi köper kommer från Brasilien, Sydafrika. Jag tror de flesta odlare i Sverige köper därifrån. De växer ut i naturen, i till exempel Azurna, Madeira. Och då växer de ut i skogen. Precis som vår vitsippa här i Sverige. Växer ut i vilt. Jättehärligt att säga. Varför slår den ut när det är som mörkast här? Men odlare köper tusental lökar från Sydafrika och Brasilien. Och sen han lurar löken och han har växthuset med odlingslampor och 34 grader varmt där. Så det är som värt förhållande för dem, precis som ute i naturen. Man kan använda den som snittblomma också. Hur länge står den sig då? De står lika länge som snittblommor som om de är planterade i jord. Det är viktigast med snittblommor att de är fuktig hela tiden. Får inte torka. De suger upp väldigt mycket vatten. Så det går inte att ha lite vatten i vasen. Det måste vara välfyllt. Lite vatten dagligen gör jag. Och som sagt, jättefina snittblommor. Håller sig mycket längre än en vårdsbukett till exempel. De kan blomma 2, 3, 4 veckor per stängle. Så om man köper en lök med 2-3 stänglar, då har du 6, 7, 8, 9 veckor blomma. Om man köper en stor lök, det är möjligt att du får 3-4 stänglar på den. Och sen om de är olika höjd, slår ut olika tider, då har du minst ett par månader om du har tur. Hur många olika sorter finns det? Det finns tusental olika sorter. De flesta odlare satsar för 40-50 olika. Och ibland försvinner någon sort tillfället, men som kommer tillbaka. Det kan vara någon problem med sjukdom eller den lök har inte övervintrat bra eller någonting. Den vanligaste såklart är röd och vit. Det finns strimligt, det finns rosa. Det finns till och med en som heter Limona som är limegrön färgad. Jag har inte sett någon gul, men en väldigt mörkt röd, nästan svart, finns det också. Det finns allt möjligt. Har du själv någon favorit? Ja, jag brukar ha någon favorit. Varje år har jag favorit. Jag ändrar mig väldigt mycket. Det är alltid nyhet som kommer. Just nu är det neon som är min favorit. Väldigt, väldigt fin stark rosa färg. Men sen är det typ Double Six som alltid har 6 jättestora fina röda klockor. Och sen Ninf är en gammal klassik som är jättefin vit rosa dubbelblommade. Finns i Jumbo lök. Och jag har haft 4 stänglar på den förut och haft nästan 3 månader blomningstid på den. Hur tycker du att löken ska se ut när man köper den? Det ska vara fast, inte mjuk. Helst att det syns någon knopp på väg lite. Och bra vatten. Fast igen, fast konsistens, inte för blöt på rötterna. Och så stor som möjligt. Större lök man köper, det mer stänglar man får. Och hur ska jag sköta den? Ja, när man köper det, du kan vattna en gång när du kommer hem. Och sen väntar till det syns lite färg i knoppar. Så blommor börjar slå ut lite. Och sen kan du vattna så att blommorna inte torkar till. Och sen om man vill försöka övervintra, det tar man ut på efter sista frosten och har som en vanlig krukväxt. Och sen i ungefär september man tar in den och slutar vattna den och då vissnar alla blad. Och sen håller den mörkt och svalt och planterar om igen i december i lite såjord och vattna, har det väldigt varmt. Och sen, om du har tur, då kommer det. Men aldrig till jul. Det är väldigt svårt att få dem att blomma om igen i jultiden. Man kan få dem att blomma om i februari, mars, typ. Men det tycker jag man kan ha amaryllis hela året. De är så fina.